du? Ja, det var det jävligaste. Jag har bara varit här i 10 minuter. Alltså? Allt bra? Ja, det är bra. Salmingrejer på det också, det är inte... Ja, det styr ju ut salmingrejer. Vilken nummer hade din docka? 6. Ja, okej. Okay. Det var det nu jag för mig att jag kom ihåg det. Men ja. Det så är det. Har du sett utkastet? Nej, jag tycker det var jämnt idag. Så är det. Bägge två marknaderna var nervösa för att det var lite sätta. Ställningskrig. Ja, men de körde ju över sista trots i den avsida på bättre. Ja, själv då? Ja, det är bra. Ja, kom på. Ja. Fick du någon ledighet? Ja, 3 då. Eller 3. Nej, jag får det. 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 Jag får